Alla finalisterna har precis ätit en god middag och fått en massa information om vad som ska hända under morgondagen. Och nu är det dags för Leo Frodell att få reda på den hemliga råvarukorgen. Har du bävat för det här ögonblicket, Leo? Oh ja. Har du? Ja. Är det jobbigt läge eller? Nej, snarare något att se fram emot. Ja, mycket bra. Ja, här under så ligger det massa godsaker. Mm. Och frågan är om inte vi ska försöka och unveil. Det är väl lika bra att vi visar vad det är. Gör det. Ja. Vi kör på det. Nej, vi väntar lite. Vi ska kolla en grej först. Okay. Om vi ställer frågan, vad vill du helst att det ska vara här under? Det är intressant för oss en vit att veta. Fisk. En vit fisk? Ja. Okay. Kan det vara en vit fisk? Vi tittar. Ja, vi kollar. Där tar vi av locket på rövårdkorgen. Ja. En svart grej. En svart blir röd. Mm. Svart grej med vitt kött just nu i alla fall. Mm. Som kan bli rött. Hur känns detta för dig? Det är speciellt. Allergisk mot dem där. Du är allergisk mot dem där? Oj, oj, oj. All right. Men det funkar ändå, eller? Ja, ja. Handska på smaka små mängder. Ja, okej. Okay. Jag kommer inte dö. Det är bra. Nu kommer vi till uppgiften. Mm. Imorgon så ska du på 3 timmar prestera 14 förrätter som är kalla. Och sen ska du prestera 14 förrätter som är varma. Som ska serveras samtidigt. Så det blir alltså 28 tallrikar på en och samma gång. Okej. Någon kommentar på det? Många tallrikar. Många tallrikar, ja. Det är det. Jag kan tänka mig att det finns ett annat som du vill prata med tävlingsledningen om. Extra och mer information om den här råvarukorgen. Så varsågod och börja tänka på dina rätter för imorgon. Och lycka till och ut till grabbarna. Tack så mycket. Lycka till.